Det här kommer bli intressant. För det första så är det här första gången jag överhuvudtaget försöker streama Hearts of Iron. Och för det andra så är det första gången jag i Hearts of Iron kommer försöka göra någonting annorlunda. Eller rätt sagt, det annorlunda är att jag har spelat 200 timmar av det här spelet och jag har nästan alltid fuskat. Jag har gradvis tagit ifrån mig själv fusken. Därför att jag vill lära mig mekanikerna på det sättet. Och nu känner jag äntligen att jag är redo att spela utan fusk. Helt utan fusk. Jag har redan prövat en vända som Finland och hade tänkt att göra någon after action report av det. Men det hände sig sådant att Finland råkade aldrig ut för någonting. Därför att Tyska riket och Frankrike hamnade i krig och sen så hamnade Polen och tyskarna i krig och wow, wow, wow. Och mitt i allt det så blev helt plötsligt Sovjetunionen min vän. Så det hände ingenting med Finland. Så nu ska vi vara lite mer proaktiva. Tanken är att vi ska ta över Norge, Danmark och Finland. När spelet är slut, eller rätt sagt, vi ska hitta en varaktig fred. Då de här länderna är övertagna. Och jag tror faktiskt att det enklaste sättet att göra det på är att bli kommunister. Vi kommer behöva göra landet kommunistiskt. Därför att då kommer vi kunna förlita oss på en allians med Sovjetunionen i princip automatiskt. Och Sovjetunionen är senare i spelet en betydligt bättre allierade än tyskarna. För tyskarna kommer vilja ta Norge och Danmark i alla fall. Och om vi är allierade med dem så kommer... Ja, jag kanske ska starta spelet här så tar vi bort min tidigare Iron Man. Och bara för det så döper jag till Svea Rike som är fascisternas namn då. Beroende, men som sagt, jag tror att vi kommer vilja köra kommunisterna. Det beror lite på vad som händer i resten av världen givetvis. Men vi kommer vilja... Nu valde jag helt fel. Nu råkade jag välja Finland. Det var inte min avsikt att välja Finland. Det här var lite pinsamt faktiskt. Så vi får helt enkelt börja om. Tillbaka till huvudmenyn. Jag var övertygad om att jag hade valt Sverige. Men det förklarar varför. Så, select country. Sweden, regular Iron Man. Så. Då tar vi bort den. Och så Iron Man Sweden laddas. Sådär. Och vårt rike är i ett okej stadium. Jag ska inte säga att det är ett bra stadium. Våra arméfördelningar är antikverade och har inte ens tillräckligt mycket gevär. De har åtminstone artilleri. Gotland har sitt militärområde. För det första så ska vi döpa om armén kommer behöva en fullständig omrenovering för att passa mina sympatier. Flottan är stark. Den behöver vi inte oroa oss för. Vi har Göteborgsskaden. Vi har första skaden. Vi har Karlskronaavdelningen. Vi har kustflottan. Och vi har Ålandshavsskaden. Ålandshavsskaden kan i och för sig få blanda ihop sig med kustflottan. Och samma sak här. Vi kan skicka upp första skaden också att gå med den. Karlskronaavdelningen, av någon anledning så har någon mixat tunga kryssare och ubåtar. Så vi gör helt enkelt så, vi väljer så och så skickar vi också upp ubåtarna. Eller så låter vi ubåtarna vara kvar. Göteborgsskaden, samma sak där. Någon har blandat ubåtar och all submarines, så skickar vi ubåtarna till Karlskrona. Och övriga fartyg, HMS Oscar 2 och Fylga, kan också faktiskt dra till Sverige. Så skapar vi två flottor. En med... En som har... Främst... Och eftersom vi tänker bli kommunister så hade jag tänkt börja med political effort. Så att vi snabbt kan få in en... Ett kommunistiskt språkrör.
När det kommer till kavalleribrigaden ska vi bara helt avsätta den, därför att det ger oss manskap vi kommer behöva. Vi ska också ta bort pansarregementet, därför att jag föredrar att bygga mina egna templates. När det kommer till, vi har just nu totalt 11 enheter fördelade på arméfördelning och militärområde. Så det kommer bli vår första handling sen. Vi har fortfarande dock väldigt låg med manpower. Vi har inte så många som vill göra värnplikten. Av någon anledning så är vi dessutom satta på volunteer only, vilket inte riktigt är korrekt för tidsperioden. Men där får jag nog frågan till kant från Swedit först. Sweden Fleet har inte rört sig upp dit, så det ska Sweden Fleet få göra. Och så ska vi sen så bara mergea alla de här, och det får bli kustflottan. Vi kallar den slagflottan helt enkelt, och den har då 8 tunga kryssare, 1 lätt kryssare och 6 jagare. Samtidigt kan vi också kolla vad som är i produktion. Vi kan avskaffa våra drakenklass. Ubåtar i det här spelet är lite av en mixed bag. Göteborgklass, och så kan de få gå med slagflottan sådär. Och sen så har vi Karlskrona-avdelningen. Varför har ni inte åkt dit ni ska? Jag har gett order. Så, då ännu en tung kryssare och en lätt kryssare till slagflottan helt enkelt. Och som överbefälare kan vi sätta... Fast jag vill inte ha någon som retirerar i befälare, så... Så döper vi det här till undervattensflottan. Så... Jag upptäckte precis att jag inte har satt på den addon som gör att jag kan se vad folk skriver till mig. Så den saken ska jag genast se till att ändra på. Så att ni faktiskt kan se vad jag gör för någonting. Men det verkar som att den addon vill inte riktigt fungera med Hearts of Iron. Det var inte riktigt vad jag räknade med. Jag kan i och för sig sätta Hearts of Iron tillfälligt på Window Mode. Eftersom jag använder OBS så borde inte det vara något större problem faktiskt. Windowed, borderless, sådär. Ja, nu måste jag starta om spelet för att de ändringarna ska ta effekt typiskt. Ja. Vi får göra på det här viset hittills. Nu har inte jag satt någon research, men support weapons är nästan alltid något man vill börja med. Därför att det ger... bättre genomslagskraft. Sen så vill vi ha Scania Vabis. Vårt flygvapen är faktiskt ett rätt bra skick. Vi har inte P35-orna, men vi har A17, vi har T18. Alltså hela Naval Bomber 3 för Sverige behövs egentligen göras om. Därför att här kan vi få T18 1936, men B18B kan vi inte få förrän 1944. Och B18A här i 1940, så Paradox behöver verkligen plocka in någon för att bara göra det här trädet vettigt. Göteborgklass är en lagom uppgraderad jagare. Och ja, egentligen så borde vi skaffa pansarvärnskanonerna också egentligen. Men det kommer bara lägga mer på vår... produktion, och ingen av de länderna vi kommer slåss mot inledningsvis har så där överdrivet mycket pansar. Så vad vi faktiskt ska göra det är att öka vår militära kapacitet genom att bygga några fabriker. Sen ska vi bygga lite civila fabriker. Just nu så höftar jag en hel del på den punkten. Men vad vi kan göra faktiskt det går till industri och till att vi researchar machine tools. Som ser till att vi producerar snabbare helt enkelt. Sen kan vi skynda på det hela lite tills vi har fått de politiska poäng vi behöver för att börja vår färd mot kommunismen. Som ni ser här så är det demokratiska styret under socialdemokratin väldigt starkt. Och det kommer vi behöva bryta. Det kommer också bli... knepigt eftersom vi har en svensk tiger, och det gör att vår drift defense mot att byta ideologi, den tar lite tid. Men
att anfalla Finland kommer vara relativt riskfritt. Därför att så länge vi är kommunister så kommer Sovjetunionen inte riktigt bry sig. Vi behöver dessutom producera artilleri. Det gjorde inte vi av någon konstig anledning. Jag ska se till att vi faktiskt gör det. Vi har 3 fabriker så nu får fabrikerna producera en av varje. Så vi får våra artilleripjäser. När det kommer till flottan så ska alla våra... Och där gick Spanien ut i ett inbördeskrig. Typiskt. Vi kan lika gärna skicka ut flottan så fort som vi skaffat amiral Erik Lind. Det finns ingen anledning för oss att hålla tillbaka flottan egentligen. Det är lite roligt här. Sverige hade aldrig mer än, jag tror det var 3 stycken pansarskepp av Sverigeklassen. Men nu verkar det som att alla våra tunga kryssare, även de äldre, tapperheten, äran, Vasa, manligheten, vilka jävla namn, är av Sverigeklassen. Vilket inte är dåligt för oss egentligen. Egentligen så borde vi vara... Yes. Vi ska göra så här. Vi ska ta varenda en av våra enheter, change division template och sen till arméfördelning. Det gör att vi kommer få en utökning av våra trupper utan att nödvändigtvis... Sen så ska vi ta bort militärområdet helt och hållet. Och så ser vi till att det här är infanteribrigad som... Alltså... Det här stör mig. Det här stör min OCD. Jag skulle väldigt gärna vilja ha Engineer Company högst upp och sen Recon Company och så. Men nu kommer inte vi ha det. Men det här gör i alla fall att vi kommer ha goda möjligheter att ha... Får se, vi kan inte välja Collective EFOS ännu. Så istället ska vi helt enkelt bara fortsätta med att bygga ut vår industri. Därför att det är vad som kommer bli... Political Advisor, Communist Revolutionary. Och då får vi här Communism on the Rise. Vi vill ha en kupp här. Vi vill att det, att det ska vara en kommunistisk kupp. Därför att det är någonting vi inte vill ha om vi ska göra det här, så är det ett inbördeskrig. Ett inbördeskrig mellan demokratin och kommunisterna är någonting vi antagligen förlora. Samma sak om det är fascisterna som ställer sig emot oss. Oavsett vilket så riskerar vi att förlora. Och det är inte någonting jag har lust med, om jag ska vara helt ärlig. Framförallt så anser jag inte att vi har tiden för att ha ett inbördeskrig. När det kommer till vår manskapsnivå så är den 0. Men det är ett mindre problem. Därför att när vi väl har övergått till det folkliga styret, så vad vi dock ska göra, det är att införliva alla de här enheterna i en, så kallar vi den svenska armén. Får se, Hillfighter eller Commando. Jag tror att vi vill ha Erik i sådana fall till det här. Ska vi bara döpa om dem, därför att jag tycker om ordning. Ordning och leda ska det vara. Order. Sen kommer vi behöva träna upp dem också. Eller i alla fall några av de här enheterna. Så som ni ser så är armén just nu aningen svag. Ja, befäl. I det att... hälften av våra enheter är inte vältränade. Det kan ställa till problem när befrielsen kommer. Gå! Och nej, som tur är så kommer jag inte sitta här och döpa om allt till folkets armé eller någonting sånt. Utan vi håller oss helt enkelt så här. Jag tror att jag har skrivit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Nej. Ja just det, jag hade ju en kavalleribrigad som jag gjorde mig av med. Så. Då har vi alltså 10 brigader och ingen manpower. Vi har alltså inte ens Nisse från manpower. Nej, Hansan har verkligen ingenting på oss. Och ja, vi kommer antagligen köra ett templet som heter... Vi får hoppas på att jag kan hålla en koll på chatten i alla fall. Jag kan inte garantera att jag gör det, därför att normalt sett har jag ett litet fönster som säger åt mig att vart chatten är någonstans. Och just nu råkar jag dessvärre sakna det. Jag kan starta om spelet, men det vore verkligen slöseri med tid att göra det just nu. Eller för sig, vi kan lika gärna göra det nu. Exit game. Så ni får helt enkelt tåla att jag startar om spelet så att jag lättare kan ha en fin diskussion med er. Faktiskt. Så nu ser ni inte så mycket. Så ni får istället köra. Invänta helt enkelt. Att jag lyckas starta om spelet. Vilket förhoppningsvis inte borde ta allt för lång tid alls. Men som sagt, vi kommer att köra folkhemmet och vi kommer försöka hitta någonting kommunistiskt inspirerat för något av templatesarna. Nu ser inte ens jag spelet, vilket inte är en bra början. Jag har aldrig spelat Hearts of Iron borderless, så jag vet faktiskt inte varför. Det känns som att de flesta av mina spel spelar jag faktiskt borderless, så... Hearts of Iron 4 svarar inte. Det här går jättebra. Ungraceful exit. Ja, jag vill nog skicka in en rapport om det. Tack så mycket. Så prövar vi helt enkelt igen. Utan att trycka på någonting den här gången. Så, nu ser jag åtminstone spelet. Så nu ska vi vara väldigt försiktiga med att inte röra någonting under uppladdningen. Förhoppningsvis ser också ni spelet. Det kan bli lite knepigt om ni inte gör det. Här fick jag för att jag trodde att starta om spelet bara så att jag kunde läsa chatten skulle vara en... Skulle vara någonting. Men det var aldrig så enkelt som man trodde. Är det någonting som Hearts of Iron för övrigt lyckas väldigt väl med så är det att få en att inse vilken jävla idiot Mussolini var. Entry team. Additional operators have just arrived. Yep. Så vi har fler personer som bemödat sig komma hit till den svenska övertagningen av Norden. Mycket trevligt. Så när det här spelet väl bemödat sig att ladda klart så... Vad har giraffer gjort? Jag vet inte om ni såg det där, men spelet hävdade att giraffer var... Mycket hjärtlösa djur och det kan jag inte hålla med om. Giraffer är snarare graciösa. Och jag tycker att vi importerar några när vi väl har tagit hela Norden. När vi tagit hela Norden så får vi ett zoo och där ska det finnas giraffer. Det är mitt stora löfte som den nya ledaren. Länge lever girafferna. Så och så gör vi så. Och nu ser jag chatten och kan spela Hearts of Iron samtidigt. Strålande. Infanteribrigad och... Order. Vi är precis där vi avslutade, så vi ska spela upp det här lite, för den första delarna av spelet kommer ta lite tid. Jag ska också försöka flytta det här chattfönstret, för att just nu så är det lite i vägen. Så vi ska flytta det ner till ena hörnet istället. Så, nu ser jag...
Och just det, vi har ingen manpower, så vi kan bygga hur många jagare vi vill. Vi kommer ändå inte ha manpower till dem. Så det är nog bäst att vi inte bygger några jagare faktiskt, utan bara satsa på att bygga upp vårt materiellförråd. Bygger vi bara upp vårt materiellförråd så kommer manpower lösas till slut när alla män kommer vara tvungna att slåss för folkhemmet. Som sagt, av någon anledning så har vi just nu volunteer only, men jag tänker inte lägga de politiska poängen vi faktiskt behöver på att ändra det ännu. Femte och sjätte brigaden, kolla Stockholm, det är sweet. Jag ska också försöka ta en titt på lite vad det är vi har. Industrial effort, bra. Industrial efforts-trädet är fantastiskt, därför att det gör att vi behöver bara gå längs med det så får vi gratis vapenfabriker. Och jag menar, man kan inte klaga på någonting som ger dig gratis vapenfabriker. Eller kan man. Så där, vår första vända research är klar, vilket är trevligt för oss. Då kan vi antingen välja att skaffa syntetisk olja, vilket vi inte kommer behöva. Vi kommer kunna skaffa olja från Sovjetunionen senare. Construction, vilket gör att allting går snabbare. Eller så kan vi köra concentrated eller dispersed industry, vilket ökar output samtidigt som det gör att man kan ha mer fabriker. Men nu råkar vi faktiskt ha två spår, så vi behöver utveckla vår industriella kapacitet. Det måste vara vår prioritet just nu. Så den nya fabriken vi precis fick, den sätts på att skapa fler gevär. Och svensk järnmalm, som vi har en jävla massa av, kommer användas främst till den sortens vapen. Faktum är att när vi får upp nästa fabrik så kommer vi nog satsa på att köra mer artilleripjäser. Alltså. Du kan aldrig ha för få för artilleripjäser. Och just nu behöver vi producera dem lite fortare. Nästa vända politiska poäng borde vi för övrigt använda för att skaffa en Chief of Army eller motsvarande som kan ge oss gratis. Jag vill ha någon här. Där har vi. Helge Jung kommer bli vårt nästa rekrytering så att vi får gratis Army Experience. Och med Army Experience så kan vi nämligen ändra våra uppsättningar på våra brigader. Och att lägga till saker är relativt enkelt. Och jag föredrar egentligen att ha få vältränade brigader över ett stort antal dåliga brigader. Stort antal dåliga brigader ökar bara förlusterna. Och det har inte lust med. Våra gevär produceras snabbt. Vår support equipment produceras snabbt. Vi ska behöver omfördela en av våra fabriker för att bygga Scania Vabis. Och där har vi ett problem. Vi har varken olja och vi har inte gummi. Men det är ett senare problem faktiskt. Fältsjukhus är jättebra. Det innebär att vi slipper hela den här grejen med att... Eller slipper och slipper. Det gör att alla vi förlorar i strid inte nödvändigtvis är döda. Utan de kan faktiskt vara skadade också och återbördas till striden där de är hemma. Framförallt vissa köttmekaniker borde tycka om att vi sätter dem i arbete. Här har vi dock ett litet problem. Det kommer inte vara ett problem senare, men det kommer vara ett problem i den nära framtiden. Och det innebär att om Sovjet går i krig de närmaste 5 åren så kommer de att ha problem med det. Vi fortsätter att träna våra fabriker. Och ser hur kommunismen växer sig starkare. Tanken är som sagt att vi ska ha det material vi behöver när kommunismen väl slår igenom.
Ja, vi fick tydligen inga medaljer. Socialdemokratins misslyckande är klart! Vi förlorade mot Japan av alla länder också. Eller tänker jag på fel olympiad här? Får se nu här. Vi borde också börja med Land Doctrine. Och Mass Assault Doctrine. Det låter lite som det är den vi borde köra, eller hur? Med tanke på att... För då kan vi skaffa Mass People's Army, Infantry Offensive, Large for allt det här. Men jag vill liksom inte köra Human Wave Tactics. Därför att köra Human Wave Tactics, det är lite väl omänskligt även för mig, om jag ska vara helt ärlig. Även fast det vore trevligt att ha den här sortens... snarare. Alltså jag brukar nämligen alltid välja antingen Superior Firepower Doctrine eller Grand Battle Plan Doctrine. Därför att de fokuseras nämligen alltid kring artilleriet. Så frågan är vilket av the Grand Battle Plan brukar jag ibland välja också, men Grand Battle Plan är inte lika bra. Eller sagt, det är, Grand Battle Plan är jättebra, men det är liksom Combined Arms-trädet. Så vi kör Combined Arms-trädet faktiskt, så att vi, vårt försvar blir bättre. Det är i alla fall tanken. Vänta här. Jag ska se om så att allt fungerar med streamen bara. Jag fick en åhötning. Yes, det ska fungera. Nu så ska allting synas bra. Jag tror jag vet vad som kan vara problemet, men nevermind. Jag var lite orolig därför att jag hade haft fel inställningar på min broadcaster. Där jag skickade ut med 110-60 fps och skickade ut med 110-60 fps. Då hade det inte varit konstigt med att mina tittare skulle haft problem, om jag ska vara helt ärlig. Så vi speedar upp igen. Som sagt, innan kriget börjar kommer det bli en hel del uppspeedning. Och tanken är då att vi ska ta hand om Finland först. Finland först strategin. För det första så håller de Åland. Och det kan inte vi tolerera. Alltså jag menar, herregud. Åland är vårt. Och elections. Communists in government. Så här kan vi göra ett av två val. Och om vi släpper in kommunisterna, då kommer kommunisterna öka i popularitet. Om vi inte gör det, då kommer demokratin bli starkare, men risken för att kommunisterna gör revolution ökar. Och jag vill inte ha en revolution. Jag vill inte ha ett inbördeskrig. Inbördeskrig är mycket jobbiga. Titta bara på Spaniens inbördeskrig. Det här vill inte vi ha. Sen så att nationalisterna nästan alltid... Jag har glömt att ta en titt på flygvapnet dock. Vi har första bombflyggruppen, vi har jaktflyggruppen där. Och sen så har vi vi har en torpedflygbombgrupp, men av någon anledning så har någon placerat den i Karlstad. Herregud. Vi skickar även den till Svealand. Men det där är Carrier Naval Bomber 1 av någon konstig förbannad anledning. Varför har vi överhuvudtaget plan som... Vi behöver inte introducera divisioner riktigt ännu. Men vi ska göra en liten justering här.
så kan vi köra en decommission på carrier bomb, carrier bomber, därför att carrier bomber behöver vi tänker inte skaffa några carriers. Så får se nu här. Bombflyggruppen flyger A17 bra, och de här planen kan faktiskt avskaffa. 12 plan är tillräckligt för att vara. Vi kan alltid skicka bort dem senare. Just nu klagar det som spelet på att vi producerar saker som vi inte har användning för. Vad vi dock ska göra är att utöka vårt flygunderstöd. Jag tycker nästan också att vi ska bygga några vanliga Asia SA-14 jaktplan också, så att vi har ett grunden till ett flygvapen. Vi kan lika gärna fortsätta längst med det här trädet. Tanken är inte att vi ska ha den mest avancerade armén, men tanken är att vi ska ha den armén som är tillräckligt välutrustad för jobbet, so to speak. Så för det första så ska vi utöka de här så att det är 4 skvadroner per flottilj. Nu har vi inte byggt F-21 Luleå ännu, så det kan vara ett problem. Närmaste flygplats ligger närmast. Får se. Är det där Gävle? Eller är det jag som är fullständigt usel på geografi? Vi låtsas att det här är Gävle i alla fall. Så då ska vi se till att genast bygga en flygbas här uppe faktiskt. Och den ska faktiskt få prioritet också. Vår infrastruktur är inte sådär jätteutbyggd, men den är bättre än vad den kunde ha varit. Vi har ingenting vi behöver lägga till just nu. Vi kan i och för sig lägga till lite infanteri till senare. Vi har ingen manpower som sagt, men vi kan i och för sig lägga till ytterligare en ändring på armén. Political advisor, captain of industry, vi vill ha. Jag tror att vi vill ha någon som kan bygga fabriken lite fortare, eller hur? Stödet för demokratin minskar stadigt, vilket är bra för oss. Men då kan vi övergå till construction effort för civila fabriker istället. Det är nämligen de vi kan använda för att handla med. Och just nu behöver vi få se aluminium. Behöver vi. Vi köper aluminium. Vi kan köpa olja. Tanken är att vi ska köpa det här av Sovjetunionen så att vi får en. Olja hade dock in. Nej, förlåt. Det där var gummi. Gummi kommer vi inte få från en. Något annat ställe än brittiska Malaya tydligen. Men det var så innan andra världskriget. Andra världskriget var rätt bra i det faktum att vi började göra syntetiskt gummi. Vilket dessvärre gjorde att brittiska Malaysia förlorade det mesta. Nu börjar det bli lite väl. Alltså det kommer ta 2 år att forska fram det. Så då forskar jag faktiskt hellre fram ett bättre jaktplan på ungefär halva den tiden. Fältsjukhusen är snart färdiga också. Och logistikförband. Nu behöver vi bara vänta på att vi får tillräckligt mycket army experience för att, så att vi kan lägga till fältsjukhuset. Soldiers desert to communist partisans. Det är inte bra. Alltså, jag förstår inte riktigt varför de känner att de behöver det. Vi kommer bli kommunister förr eller senare, men tydligen fick inte alla med mot. Och det verkar inte. Det kunde varit värre. De kunde ha deserterat till de fascistiska miliserna istället. För deras skull hoppas jag dock att de deserterar till rätt. Okej.
Så Communist Demand Referendum. Och det är nu folkhemmet kan ta sin början. Antingen så kan vi välja att slå ner dem. Eller så kan vi ignorera dem. Eller så kan vi ha omröstningen och det kommer att innebära att vi blir kommunister. Vi har nu blivit folkhemmet. Länge lever folkhemmet. Under Sven Linderoth, jag vet inte om han var en riktig person eller inte, men kommunismen ökar stadigt i landet. Så vad vi kommer behöva göra så fort som vi har de politiska poängen till det, det är att ställa om våran... Nej! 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 Satans jävla britter! British Parliament... Vi röstade fram våra kommunister. Vi hade inte något inbördeskrig, Churchill. Vi hade inte några såna där förbannade saker, Lord Halifax. Låt oss bara invadera Finland i fred. I have a wish. Nu börjar de gnälla över att vi handlar med Tyskland. Jag tror inte vi handlar med Tyskland. Vi får se. Men får se. Steel, vad exporterar vi? Storbritannien. Vi exporterar till Danmark. Vi exporterar till Ungern. Vi exporterar till Nederländerna. Vi exporterar till Schweiz. Vi exporterar till Norge. Vi exporterar till Grekland. Vi exporterar inte till Tyskland. Oh, förlåt, det gör vi visst. Tydligen så exporterar vi kronium till Tyskland. Hela åtta jävla... Ah, tydligen så exporterar vi också tungsten till Tyskland. Jag borde kanske haft lite mera koll på vad vi exporterade. Men vi är kommunister. Vi har... Molotov-Ribbentrop-pakten har inte riktigt skrivits under ännu. Så dessutom så kan vi i nuläget faktiskt inte hantera en brittisk intervention. Så där har vi det. Förhoppningsvis har vi nu lyckats undvika. Och nu ska vi fokusera på ett kollektivistiskt efos. Vad tror ni? Kommer herr Churchill? Eller det är inte Churchill än. Vem? Jag försöker komma ihåg vad premiärministern innan kriget hette. Stanley Baldwin är det tydligen nu. Han tycker inte om oss för vi är kommunister. Dessutom så... Sven Linderoth abandons neutral foreign policy. Ja, det stämmer. Tydligen så får inte vi gå med i Komintern ännu. Vilket är synd, vi skulle behövt Komintern just nu. Och just nu behöver jag dessutom min political power till annat. Vi kan inte improve relations med dem ännu. Men samma ideologi och handelspartners får just nu räcka om jag ska vara helt ärlig. Det kan också vara så att Stalin inte gillar om vi tar hand om Finland allt för tid, men... Order! Tydligen visade sig armén vara lojal. Så, och så markerar vi frontlinjen. Allt till fronten! Jag hade dock inte tänkt att faktiskt börja något krig riktigt ännu. Det är möjligt att vi kommer vara tvungna att starta kriget mot Finland utan sovjetisk hjälp. Men vi ska se till att vi har träning av infanteribrigader på åtminstone de större städerna. Så, då har vi träning igång väl lagom tills dess att vi ökar vår
på scen nu här. Vi vill egentligen ha extensive conscription, men vi kommer vara tvungna att börja långsamt med limited conscription. Egentligen skulle jag faktiskt vilja ha service by requirement, men det är inte så. Så, då kan vi utöka. Då fick vi helt plötsligt mycket mer manskap. Varje infanteribrigad får lite mer infanterister. Men vad fan! Jag gjorde ju som ni ville, Storbritannien! Jag gjorde som ni ville! Varför förklarar ni krig mot mig? Varför förklarar ni krig mot mig? United Kingdom has called the British Rye. Finns det någon gång i den svenska historien som Sverige har varit i krig med? Okej, okay, ja, vi kommer vara tvungna att köra Garrison Area. Ja, jag är inte så där jättebra på att The Dominion of Canada. Så där, ni får skydda södra Sverige nu. Okej, okay, så hela det fucking jävla brittiska kungaväldet bestämde sig just nu för att gå i krig mot oss. Och de landstiger redan. Fuck! Vi är inte i en bra position just nu. Faktum är att vi är i en sinnessjukt dålig position. Fan också! Uppfattat! Håll där! Vi kommer behöva vårt flygvapen. Fan, de anfaller Stockholm nu! De anfaller Stockholm från flera olika håll och vi är lagom körda. Okej, vi behöver ta över manuellt befäl här. Ni håller där, ni håller där, ni ser till att de håller sig i Malmö. Samtidigt skickar vi ut undervattensflottan under Admiral Claes Lindström för att anfalla fienden. Tredje brigaden håller Göteborg. Ni sticker mig till Stockholm, du får hålla Karlstad. Jep, fan också. Det här är inte bra alls. Kära Storbritannien, varför bestämde ni er för att det här var en bra idé? Och så skickar vi in lite mer trupper dit. Ni får hålla. Aha, nu anfaller ni tydligen den brittiska landstigningstruppen och förintar dem. Bra jobbat. Sånt tycker vi om. Så, vi har förintat en fientlig landstigningsplats. Fienden hade dessutom landstiget Norrköping. Ja, befäl! Order! Satans kapitalistiska britter! Varför utsätter ni mig för det här? Okej, okay, så Karlstad får väl bli den nya positionen. Okej, okay, så vi har vunnit en strid mot britterna och förlorat alla andra till havs. Dessvärre så kan fienden just nu landsätta mer i Norrköping och det är inte bra. Vi behöver mer manskap i våra brigader. Framförallt behöver vi kunna köra en motstöt mot just Norrköping. Ja.
De lämnade en fan med Norrköping obevakat. Det var det dummaste de kunde gjort. Eftersom de lämnade Norrköping obevakat så har de nu ingen hamn att föra. Eller jo, de har Malmö. Men Malmö... bygg landfort. Och jag vill att de har prioritet. Tack så mycket. Landforten där som håller fienden i Malmö skall... ja! Så skickar vi ner förstärkningar. Vi har bara våra 10 brigader. Så får ni hålla fienden stången där. Skickar vi in dig för att anfalla fienden där. Britterna har slagits tillbaka i den första vågen i alla fall. Jag får se, vad har vi? Recruit and deploy. Jag behöver veta hur det går med min produktion. Jag kommer behöva mer flyg. Fiendens anfall mot för att brytas ut där går inte särskilt bra. Utmärkt, då kan vi skaffa ännu en bombflyggrupp som flyger uppdrag här. Den kommer vara tvungen att förstärka sig allt efter sånt dock. Nationalisterna vann. Jag tänker skicka soldater dit och soldater till Göteborg. Just nu behöver vi se till att inga hamnar i fiendens händer. Haha. Nej, vi behöver nog reparera. De har tagit för jävliga förluster. Så länge vi kan hålla hamnarna från att falla i britternas händer så ligger vi nog rätt bra till. Så, då har vi lyckats förstärka. Vi har lyckats få upp barrikader där. Vi behöver i dagsläget inte... åh, sweet! Uppgraderad jaktplan. Bra. Sätt dem i produktion med en gång. Och när det gäller den jaktflyggruppen, det här blev lite mer spännande fortare än vad jag hade väntat om jag ska vara helt ärlig. Men våra trupper har inget luftvärn. Så klart på den punkten, uppgraderingar för artilleriet på gång. Vi är i krig med United Kingdom och de har tagit långt mer förluster än vi. Deras war goal är att göra oss till sin puppet. Och jag kommer inte nödvändigtvis avsluta den här after action reporten eller strömmen. Jag får skicka upp dig till Gävle helt enkelt. Det är inte optimalt. Men det är vad som måste göras. Mer artilleri. Får se hur mycket mer... oj, nu kommer jag behöva 1000 pjäser. Request Lend-Lease. Vi kommer behöva... men varför? Tycker ni inte om oss? Vi befinner oss i krig med er arvsfiende, Stalin. Kan du inte bara skicka oss lite artilleripjäser? Får se den här production. Vi har faktiskt fabrikerna för att helt enkelt bara utöka... men vår handel blir fullständigt strypt. Vi... eller i alla fall all handel som inte är med Sovjetunionen. Men... så, vi gör så. Soviet Union kan... vi kommer bara kunna handla med Sovjet nu. Rubber kommer vi inte kunna få. Stål behöver vi inte. Kronium och tungsten. Och allting som behöver inte heller. Vår manpower är låg igen. Fan också. Det gör att vi inte kommer kunna utöka vårt flygvapen i samma takt som jag hade hoppats. Och jag har inga naval bombers heller. Helvete. Okej, så... Italien
Australien och Ungern verkar överväga att bilda sin egen liten allians där nere faktiskt. Fienden har landsatt 10 brigader i Malmö. Men Malmö är också den enda plats som de har just nu. Jag kan skicka in mina egna brigader för att slå ut dem, men då kommer antagligen brittiska flottan bestämma sig för att landstiga någon annanstans. Och just nu är jag nöjd med att helt enkelt bara ge den brittiska flottan en blodig näsa. Fan också. Fienden anfaller. Men de slogs tillbaka. Bra. Det vore för sig väldigt kul att köra boost popularity till kommunisterna, men att göra det i Danmark eller Norge verkar vara dödfött. Finland kanske vi skulle kunna göra det i. Vi har fortfarande inte något tillräckligt mycket manskap. Får se nu här. Vi behöver fortfarande... Vi kan skaffa extensive så fort vi har 150 political power. Dra åt helvete, britter! Fan också. Han över. Det här kommer bli svårare att hålla. Såvida inte... Jag befäl! Det här måste fungera. Vänd om! Nej, det fungerar inte. Jag hoppades på kanske lite för mycket där. Jag hoppades på att... Vi skulle kunna... Ja! Ja! Vi tog Malmö! Sweet! Vad som är bra med att ta Malmö i dagsläget är att... Oh crap, de landsteg nära Landskrona. De har fortfarande ingen hamn. Så, vi kommer behöva skicka dig dit för att avsluta blockaden. De har också landstiget nedanför Öland, vilket är mindre bra. Ja. Vi kommer vara tvungna att skicka trupp från Stockholm för att hjälpa Karlskrona. Kom igen, ge mig bara dem. Jag vet inte riktigt... Ah, typiskt. De tog tillbaka Malmö med ett kavalleriregemente av alla saker. Så, då har vi tagit tillbaka Malmö återigen. Ja, befäl! Situationen i Skåne kunde varit betydligt bättre om jag ska vara helt ärlig. Får se nu här så kan vi köra improved infantry equipment. Därför att just nu så förs striden främst med just infanterisen. Jag vet inte om jag har en flottbas där, det tror inte jag att jag har. Det kan vara så att jag... Nej, min flottbas, mina flottbaser är trygga för stunden. Fienden verkar inte ha bestämt sig för att det var en bra idé att hoppa uppåt mot... Men alltså det här är bara frustrerande. Motanfall. Fördriver britterna. Bra, britter fördrivna från svensk mark. Gå upp och pröva ett anfall mot Anzacs här uppe. Åh, de stack jäkligt fort bra. Utmärkt, utmärkt, utmärkt. Våra 10 brigader gör faktiskt rätt bra ifrån sig. Modify government, sweet! Extensive construction. Det är krigstider, ni kan inte säga någonting om det, Sveriges befolkning.
Att försöka fokusera någonting på flottan just nu vore värdelöst. Så vad vi behöver verkligen göra det är att fokusera på våra brigader. Fjärde brigaden. Första brigaden. Vart är första brigaden? Första brigaden. Första brigaden förtjänar faktiskt att heta Malmö. Första brigaden Malmö. De har tagit staden, de har slagit som staden. De har gjort ett bra jobb med det dessutom. Så vi behöver lite mer infrastructure effort. Dock så undrar jag vart de här får sina supplies ifrån. Anfall, anfall. Ja, befäl. Anfall. Bra! Mycket bra! Order! Uppställning! Och se, vi verkar inte ha några fler där. Kriget går inte bra för Storbritannien. De har tagit nästan 100 000 förluster. Vi har bara tagit nästan 10. Så vi skjuter 10 britter för varje svensk som stupar. Det är bara det, jag hade inte tänkt att hamna i ett krig mot Storbritannien överhuvudtaget. Tydligen kan vi inte erbjuda peace heller, därför att war score inte tillräckligt högt för någon av oss. Och kriget har inte ägt rum tillräckligt länge. Men, vad vi ska dock göra är att lägga till Field Hospital. Och den där sista artilleriet. Vi kan faktiskt stryka support artillery här. Och byta ut mot logistiken sen. Men produktion, vi kommer behöva ännu fler artilleripjäser nu. Vår flotta slogs mot britternas flotta men förlorade dessvärre. Eller nej, de vann faktiskt. Det var lite intressant. Britterna skickade in 20 kryssare, 40 flygplan och vi förlorade visserligen en kryssare men fienden förlorade en lätt kryssare och 4 jagare. Det är inte dåligt alls faktiskt. Okej, vart kommer de? Fienden försöker landstiga både på Gotland och i Norrköping. Samt in till Norrköping av någon konstig jäkla anledning. Vi skickar 59:e brigaden för att understödja. Och knuffar britterna tillbaka i sjön. Britterna är tillbaka i sjön. Fienden anfaller Göteborg. Försvarsverk kring viktigare städer. Jag skulle verkligen behöva lite kommunistisk solidaritet här! Kära Sovjetunionen, varför hjälper ni mig inte? No, you won't get a sub for a sub unless you are offering me submarines. I can get you one sub for 10 submarines. Kom igen. Okej, så britterna är fördrivna därifrån. Jag tycker vi skickar 5:e brigaden för att understödja Göteborg. Vart är de på väg nu då? Södra Sverige. Deras landning i Göteborgsområdet har misslyckats. Hur hamnade vi i det här? Det var inte liksom meningen att vi skulle hamna i ett krig mot Storbritannien alltså. Faktum är att det var meningen att vi skulle undvika någonting liknande. Herregud!
Storbritannien har betalat 120 000 liv för att försöka stoppa oss. Och jag med 10 underbemannade svenska brigader har lyckats rätt väl med att stoppa dem. Men vi ska faktiskt utföra ett bemanningsstopp. Istället för att bara träna så många brigader vi kan, så ska vi faktiskt bara träna 9 stycken till, tycker jag. Uppställning. Gotlands militärområde har tydligen inte... De har förtjänat att kallas Gotlands garde. Ja. Sjätte brigaden, Norrköping. Och anledningen till att de heter det de heter, det är att jag ger dem helt enkelt segernamn. Andra brigaden, Göteborg. Så det är det jag gör när jag ger dem namn. 6 fientliga brigader anfaller. Och de får stor stryk. Sweet. Jag tycker vi ska forska fram på... Så. Alltså, det ligger i britternas intresse att bara ge upp nu. Inte riktigt ge upp så, men ge upp i den meningen att... Oj, vi har verkligen fått en hel del Navy experience. Vilket kommer bli bra när vi ska skapa nya fartyg. Polen och Rumänien har allierat sig. Jag tror faktiskt att vi satsar på ett extra research slot. Vi har förlorat en ubåt där. Vår flotta är på väg tillbaka för reparationer. Vår kryssargrupp har gjort utomordentligt bra ifrån sig. Vad ska vi döpa den till? Det här ska vara snabba torpedjagare. Eller för sig, vi kan ju ge dem lite luftvärn också. Så. Vad ska vi döpa dem till? Vi döper dem till Ådalen-klass. De får gå ner i slagflottan. Och vi bygger dem så snabbt vi kan. De har nu luftvärn och de har torpedtuber, extra torpedtuber. Jag vet faktiskt inte hur det går med flygstriderna, men tydligen så är det så att våra A-17 faktiskt klarar sig rätt bra. Dock så senaste gången jag kollade så var dock själva namnen på dem inte var bäst, så... Jag vet att egentligen så var P35 inte en av Saabs konstruktioner, men... Anledningen till att jag gör så här är för att det ser bra ut. Jag tycker bättre om när det ser bra ut. Och även om det kanske inte är helt korrekt så känns det bättre. Transportplan. Nu skrev jag fel. Junkers 52. Menar jag. Så, Saab 35. Saab. Ja, vi kanske ska se till att bokstäverna är i samma storlek också. Så. Vi behöver fortfarande fler flygplan av alla de sorter. Just nu skulle jag verkligen vilja få Sturmovix av Sovjetunionen. Men Sovjetunionen tycker fortfarande inte speciellt bra om oss av någon konstig anledning. Och de kommer ju inte vilja att vi går med i Komintern nu, därför att vi befinner oss ju i krig. Och är någon, jag tror inte Stalin kommer vilja riskera. Det är också här vi har problem med Heart of Irons diplomati. Så länge ett krig inte leder någonstans så
rekommenderar Hearts of Iron att låta det kriget pågå i en absolut oändlighet. Men jag tror faktiskt att vi ska påbörja produktionen av ett helt flygplan. Anledningen till att vi ska det är för att om vi kan understödja vår flotta med torpedflygplan så kommer vi ha lite lättare att fördriva alla dessa naval landings. Därför att de sker just nu därför att fienden känner sig trygg i att de har manöverfrihet på Östersjön. Det kan inte vi tillåta. Sänk deras jävla hangarfartyg. Sänk allt. Det är lite lustigt. De har aldrig liksom försökt invadera den lägre delen av Gotland. Utan de har alltid liksom anfallit den försvarade delen. Vilket, om jag ska vara helt ärlig, är känns löjligt. Vi behöver flytta fram utvecklandet av vårt nya flygplan Saab A-17. Därför att av någon anledning så befinner vi oss i krig långt innan det var tänkt att vi skulle göra det. Och där fick vi en extra research slot, vilket är bra. Vi kan i och för sig ta fram två pistar, vilket kan vara bra för också construction effort. Utmärkt. Och modify government. Aircraft designer. Naval air. Fighter. Carrier fighter. Strategic bomber. Heavy fighter. Frågan är bara vilket av de här vi vill ha. Om vi ens vill ha något av dem. Chief of army. Army organization. Army drill. Ja, vi vill nog öka vårt försvar faktiskt. Så vi kör på det. Det verkar ta lite tid för jaktflyggruppen att få de flygplan de behöver. Även vårt flygunderstödsgrupperna verkar ta förluster. Frågan är bara om fienden verkligen skickar in flygplan över vår mark så att säga. Ytterligare en strid i Skagerrak. Från Västergötland så kan vi faktiskt skicka ut våra nya Saab T1-or, marinflygsdivisionen. Vi kan i alla fall sätta upp divisionen där tills vidare. Konstruktion, vi kan bygga en flygbas på Gotland. Okej, så britterna är just nu hanterade tills vidare. Vi behöver utöka så att den gotländska flygbasen byggs först. Våra militärfabriker producerar i maka takt. Vilket är bra för oss. Faktum är att jag tycker vi... Eller nej, vi behåller åtminstone tre fabriker där. Så vi utökar med en fabrik på T1-orna. Vi förlorade en av våra nya jagare, verkar det som. Och Österrike blev precis upptaget av... Ja, jag vet att marinflyggruppen inte har några uppdrag just nu med det. Därför att de kommer bli sönderskjutna om jag skickar ut dem. Okej, så construction effort är klart. Internationalism. Focus.
De ger ökade kommuniststöd. Det kan vara bra för oss. Jag menar, de flesta länder tycker de befinner sig i krig, så vi måste se till att befolkningen vet att det är för deras bästa. Överleva det här slaget. Egentligen så undrar jag om det inte är bättre att bara skicka flottan i hamn och bibehålla den delen som finns kvar. Jag tror faktiskt att vi gör så. Cancel. Nej, jag vill att ni stannar i hamn faktiskt och att ni inte löper ut mer. I alla fall inte tills dess att ni har fått dem jagar av Ådalen-klassen som ni behöver. Mellan luftunderstöd och allt annat så visar det sig att bra, vi kan skicka ut er för anfall mot fientliga fartyg. Vi kan faktiskt placera den här torpedflygsgruppen där. Vi har inte ersättningar för deras flygplan, men någon nytta kan väl ett kolvflygplan göra förhoppningsvis. Alla de naval battles som ni ser helt plötsligt dyker upp, det är mina flygplan som anfaller brittiska flottstyrkor på Östersjön, vilket är nice. Vi anfaller nämligen även många av deras konvojer, vilket är nice. Vad som är mindre nice är att de även har en hel del luftvärn. Men om jag bara kan hålla trycket uppe på deras konvojer så vi kan faktiskt använda våra nej, det kan faktiskt inte alls vara bra. Molotov-Ribbentrop-pakten har oh god, nej, de tänker landstiga i Luleå. Manöver. Femte brigaden upp till Luleå. Fort som fan. Frankrike förbjuder kommunism. Fan ta dig, Churchill. Du ska inte få våra järntillgångar. Ja. Åttonde brigaden kommer att vara tvungen att hjälpa till här. Det här är inte bra alls. Det här kommer bli knepigt. Luleå ligger för långt bort för att vi ska kunna understödja det effektivt. Chief of Air Force, Air Superiority, nice. Nåde er, Finland. Er tid kommer snart. Manöver. Okej, så åttonde brigaden får hålla flygbasen. På den flygbasen så kan vi lika gärna sätta upp en dykbombgrupp. Som genast börjar flyga uppdrag. Uppfattat. Femte brigaden, som är betydligt mer vältränad, får förbereda sitt anfall mot Luleå och det gick inte bra, nej. Vi får se om vi kan hålla det där. Det borde vi förhoppningsvis kunna göra. Med politisk korrekthet får vi oh shit, de anfaller femte brigaden rätt hårt. Femte brigaden kommer inte kunna hålla.
Fienden är utspridda i sitt försvar av Luleå. Saken är den, jag kan liksom inte skicka in mer. Därför att, får se, vad har jag som kan skickas upp? Vi kan skicka upp 9:e brigaden faktiskt. Och vi kan skicka upp 3:e brigaden. 3:e och 4:e brigaden kan vi också skicka upp. Om någon frågar så är Finland ansvariga för det här. Vi kommer vara tvungna att hantera den här katastrofen. Så, då har vi er på plats. Callsign Moose. Oh god. Fienden har landstigit igen. Your befäl. Vi kan anfalla det där, men den där styrkan har inte tillgång till någon. Oh, herregud, de har 203 fartyg i Östersjön. Anfall britterna, nu! Wow! Italien och Ungern bildade den romerska pakten, vilket i princip är en mot... Okej, ni får gå med i motanfallet med en gång. Kan vi bara skära av dem från Luleå? Kom igen! Yes! Uppfattat! Ta hand om kanadensarna, Nebussia. Anfall dem i ryggen. Ge upp. Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Jag är ledsen, men ni får, har faktiskt officiellt tillstånd att vika er. Därför att just nu är de här trupperna avskurna från närmaste hamn. Vilket gör att de kommer få slut på förnödenheter. Fick vi dessutom lite mer politisk kraft bakom våra ord. Political power gain vill vi nog ha, så det väljer vi. Och med vår mer material designer, vi vill nog att infanteri saker tar kortare tid att forska fram. Så. Uppfattat! Var har vi den brittiska inkurs? Herregud. Det här går inte bra. Fienden landstiger nedanför Norrköping återigen. Och av någon anledning så har de här fortfarande supply, vilket de inte borde ha. Uppfattat! Ja, befäl! Uppfattat! Vi kan inte låta dem ta allt för, kontrollera allt för stora ytor. Det är illa nog att de försöker ta Luleå liksom. Men vi har inte trupper för att ringa in dem. Ni får anfalla, ni får anfalla. Ni kan också anfalla. Bäst är om vi bara krossar dem snabbt och enkelt.
och se nu här. Jag ska bara kolla så att det verkligen inte finns en... Nej, de har inte tillgång till det. Så vi bygger också upp en sån. Anfall fiendens center. Ta hand om kanadenserna. Det här var kanske en mindre optimal position att befinna sig i. Anfall. Fienden vet att de kan inte avancera med trupperna de har redan för Norrköping. Men samtidigt så har inte vi mycket mer trupper att skicka därifrån. Vårt flygunderstöd gör i alla fall sitt jobb, så alltid något. Ja! Vi är bort fienden från vårt land. Och fienden är nu marginaliserad. Avbryt anfallet. Vi behöver order! Ni fick order. Era order var anfall inte. Fienden har fortfarande två enheter här och jag är lite rädd för att ta enheterna från Norrköping. Nej, det gick bra. Vi återtar vår mark. Så, och så sen så kan 6:e brigaden Norrköping återgå. Fienden anfaller. Så kan vi byta ut ett logistikkompani. Och support anti-air. Så. Nu kommer vi för sig vara tvungna att börja produktion av Bofors 20mm kanoner. Och få ut dem till förband. Men de är inte dyra eller speciellt knepiga att tillverka så. Tredje brigaden. Vi går in och hämtar Österö. Oh wait, fel universum. Fienden motanfaller. Vi har dem nu. Det finns en del av mig som undrar om jag skulle kunna föra ett krig mot Finland samtidigt som jag försöker hindra britterna, men det tror jag faktiskt inte att jag skulle kunna. Och se recruit våra infanteribrigader som vi har under träning. Verkar dessvärre inte tränas särskilt mycket fortare. Så vi ska fylla på den röda drickan innan vi fortsätter med vår kamp mot dessa invaderande fiender. Vad vi ska göra nu är att vi ska skifta vår nationella fokus till army training. Så att vi... Fienden som landstiger anfaller Karlskrona och det misslyckas de stort med, vilket vi är glada för. Anfall. Av någon anledning så verkar de här enheterna inte få out of supply, vilket stör mig, men... Vi har lyckats hantera det hela i alla fall. Med långt mer trupper än vad jag ville använda för det hela, men... Bra kväll! Ja! Order! Fullt anfall. Fienden klockan 12. Växelvis framryckning. Låter bra, soldat. Utför din order för fosterlandet och folkhemmet. Sådär, Åkvist M37 produceras nu. Granat! Halt.
Så vi har utrymme att forska fram bättre infanteriutrustning. Så det ska vi göra. Ge er, Tommies! Ge er! Våra brigader ska samla sig för det slutgiltiga angreppet. Ah, det kommer fler Tommies. Herregud, fiendens förluster är uppe i nästan 200 000 man. Kanada har ytterligare förlorat 20 000 man. Brittiska Malaya har förlorat 8 000 man. Jag tror att de önskar vid det här laget att de bara hade fortsatt med att skicka oss... Vi har bara en av dem kvar, så vi avrustar faktiskt den flottiljen. Vi kan faktiskt bygga close air support plan för att anfalla flottmål också. Så jag tror att vi bildar andra bombflyggruppen. Tekniskt sett så är det ju inte andra, men vi får ta hand om den saken senare. De får anfalla sjömål helt enkelt. Men här har vi en bombflyggrupp. Den har en bombflyggrupp. Den har marinbombflyggrupp och dykbombflyggrupp. Vi kan faktiskt uppgradera vårt artilleri, det borde vi göra alltså. Då får vi några fälthaubitsar på köpet också. Det här går inte så bra. Det går inte så bra som jag vill att det ska göra i alla fall. Alltså, vi bekämpar fienden, men de har bitit sig fast rätt rejält. Så utökar vi dessutom våra brigader med ytterligare man. Samtidigt som vi krossar fienden. Utmärkt, fienden är krossad. Gå! Femte brigaden, ni tar jävla. Uppfattat! Tredje och fjärde brigaden, ni ställer er centralt och förbereder er för att vara reserver. Tredje brigaden kan i och för sig få undsätta Landskrona, men that's about it. Vi kan också modifiera vårt government lite. Vi kan faktiskt utöka till service by requirement, men jag ser inte poängen i det just nu. Just nu har vi faktiskt rätt okej med manskap så. Så, och så anti-tank, och så anti-air. Så kan vi samtidigt stryka så. För då kommer vi vara tvungna att producera våra Boforskanoner. Men den saken stör mig faktiskt inte nämnvärt just nu. Som ni märker har vi inga pansarstyrkor, så vi kan inte sjunga på Raubiers pansarmarsch. Men vi har tillräckligt mycket artilleri, så just nu behöver vi nog fokusera de fabriksresurserna på annat. Framförallt på våra pansarvärnskanoner och luftvärn. Pansarvärnskanoner är ju inte nödvändigtvis bara bra för pansar. De kan vara bra med lite allt möjligt. Så. Dykbombgruppen tror jag att vi omfördelar. De behövs inte upp i norra Sverige just nu. Utan det är nästan så att vi borde skicka dem för att också utföra attackuppdrag på Östersjön. Så vi skickar dem till Västergötland. Så kan de omfördelas om det skulle vara så. Eller för sig, Småland det ligger mycket bättre till på den punkten.
så dykbombgruppen påbörjar anfall mot fientliga fartyg. Problemet är att fienden har ju hangarfartyg, så de kan skicka upp egna flygplan mot våra. De befinner sig just nu i krig mot oss och vi kan inte erbjuda fred för att war score in favor of the other side must be at least 50% currently zero. Vi kan inte invadera Storbritannien. Så enkelt är det bara. Fienden anfaller Göteborg. Ja! Jag tror att vi skickar fjärde brigaden till Göteborg för att förstärka. Uppställning! Så får ni sparka ut malaysiska brigaden från Blekinge. Så. 27 av våra plan anföll fienden. Så, det är bra det. Det här spelet har inte riktigt gått som jag hade hoppats. Jag hade hoppats på att vi inte skulle behöva utkämpa ett långt krig mot Storbritannien. Vi håller dem i alla fall, men vi har ingen möjlighet att anfalla engelsmännen på deras egna hemmamark. Och eftersom vi är kommunister så är vi inte riktigt det land som kommer vilja alliera sig med de här... Ooh, det här är lite intressant. Tyskarna siktar in sig på att försöka skaffa en allians med Italien. Det verkar gå sådär för dem. Jag menar, Italien har redan sin egen lilla faktion som heter Pact of Rome. Samma som i Ungern, så... Så, nu tror jag att vi kan offra våra... Börja sätta igång våra politiska poäng på att försöka förbättra våra relationer med Sovjet. Jag kommer behöva Lend-Lease om vi ska fortsätta med det här. Jag tror för övrigt att vi utökar våra brigader som vi har under träning här. De behöver lite mer manpower och framförallt mer infanteriutrustning. Så, då kan vi börja bygga 10,5 centimeters haubitsar istället. Vilket är bra. Våra attackflygplan behöver inte ersättas i riktigt samma takt som förut. Samma sak med våra flottflygplan. Vi håller dem på den nivån. Så bygger vi helt... Eller så producerar vi helt enkelt fler K-pistar istället för pengarna. Tanken är att vi ska försöka anfalla Finland i alla fall. Sen så... Vet inte jag hur lyckat det kommer att bli. Det är mycket möjligt att det inte blir lyckat alls. Men vi ska försöka fokusera lite mer på att forska fram inom radiotekniken. För det har vi väldigt... Haha! Haha!
Nu måste jag dessvärre pausa för jag måste iväg och fixa en sak, men jag kommer vara där tillbaka om ungefär en minut, så jag ber om ursäkt för er som tittar på det här i efterhand. Men det blir så när man livestreamar. Vi har fått den ärade invit vi har väntat på. Sovjetunionen har äntligen frågat oss om vi vill gå med i... gå med i Komintern, och det vill vi. Så folkhemmet joined Komintern, vilket innebär att nu har vi tillgång till sovjetiska baser, vi ser vad sovjeterna har för sig. Allt som kan tänkas vara lite bra. Och framför allt så ökar risken att de ger sig in i det här kriget. Det vore sig fasansfullt roligt om sovjeterna blandades in i det här kriget genom att... Åh, herregud, det här är bara för roligt. Sovjetunionen är fullt villiga att gå i krig mot Storbritannien. För Sveriges skull. Alltså, jag visste att Stalin... Herregud, det här är faktiskt lite för roligt. Jag tycker i och för sig att vi ska acceptera det. Alltså, annars var det inte så mycket mening att gå med i deras fraktion överhuvudtaget, men det är faktiskt oerhört roligt. Det påminner mig om att jag ska kolla en annan sak. Jag ska kolla om de har... Nej, de har inte forskat fram T-34 ännu. Och de har faktiskt inte bättre plan än vad vi har. Faktum är att det är nästan tvärtom. De skulle må bättre av att licensproducera från oss. The Stalin Constitution. Tanu Tuva is our ally in the British-Swedish War. Mongolia. Oh, där. Soviet Union declared war on Poland. Great, så det här innebär antagligen att vi är i krig mot Polen också. Men jag antar att vad sovjeterna ansåg, så var det nog så att justify war goal, conquer Åland. Vi vill ha de svenskspråkiga delarna av Finland. Och det ska de ska vi få. Lappi kan de, Lappi och Petsamo kan de få. Men vi ska i alla fall börja vår quest, för att nu vill de att vi går med i kriget mot Polen och Kingdom of Romania, och det kan faktiskt vi göra, det är inte... Det skulle ha varit en dålig stil för oss att hålla oss utanför den. Så andra världskriget har börjat med en sovjetisk invasion av Europa, som då har triggats av den... Åh, nej! Polen gick med de allierade, Rumänien gick med de allierade, vilket egentligen inte ändrar ett skit för oss. Därför att de allierade är... Jag vet inte om Frankrike har gått med dem. Nej, Frankrike har inte gått med de allierade än. Italien och sin sida har sin egen lilla pakt. Nazityskland har sin egen lilla pakt. Vad det här i och för sig har för fruktansvärd fördel för oss är att när vi bestämmer oss för att vi vill anfalla Norge och Danmark, så betyder de
allierades garantier, skit, vad det kan vara för fullständig katastrof för oss, det är om de går med de allierade hip som happ. För då får vi hela gränsen mot Norge och Holland. Det är inte bra för oss. Vi kommer behöva mer manskap. Och vi behöver fortfarande mer infantry equipment. Betydligt mer infantry equipment faktiskt. Polska försvaret har inte så mycket att sätta emot, så problemet nu är att vi måste hitta manskap vi har över. Fjärde brigaden, tredje brigaden har vi över. I och för sig, jag hoppas faktiskt lite på att Sovjetunionen ska på åttonde brigaden. Vi har faktiskt en. Ungern vill ha Slovakien. Slovakien håller med. Sven Linderoth questions Finnish sovereignty. Ja, alltså Finland är svenskt. Det vet ju alla. Alla som öppnar en historiebok i alla fall. Så, då skickar vi upp er till gränsen. Mer än Finnish workers, your liberation is near. Det känns lite som det är den angle han borde kört från början, men det här kommer bli knepigt. Vi kommer att anfalla Finland med på tok för få trupper. Det är kanske inte riktigt vad vi hade väntat oss. Jag ska vara helt ärlig. Vi har free dockyards, vilket innebär att vi kan bygga fler Ålandsklassjagare. Eller Ådalenklassjagare, vilket är nice. Faktum är att det kan vara dags att skicka ut slagflottan igen. Vi får se om det här innebär att Finland kommer att gå med de allierade. Jag är inte övertygad alltså. Men vad som är lite knepigt är att vi kommer att ha en mycket större kust som fienden kommer att kunna anfalla. Det är därför av största vikt att vi säkrar kuststäderna först. Det svenska stormaktsdömet har återigen en finsk armé redo för att ta striden. Och den frontlinjen är här, så desto fler divisioner vi fler finska divisioner vi krossar till en början, desto bättre. Military High Command, artillery attack, bra. Alltså egentligen skulle jag behöva åtminstone 3 brigader till. Men jag har inte den lyxen. Inte så länge som britterna försöker landstiga överallt.
Av alla sorters flygplan ryssarna kunde skickat in så skickade de in strategiska bombplan. Visserligen så har de taktiska bombplan i Svealand också, men jag tycker att de kunde varit lite schysstare med vad de skickade in, om jag ska vara helt ärlig. Poland cedes Danzig to Germany. Oh! Nu vill tyskarna förklara krig mot oss. Snälla, låt oss inte hamna i krig mot både tyskarna och... Eller för sig, vi har Sovjet på vår sida och Sovjet har precis tagit över nästan hela jävla Polen. Så det känns som att om nu tyskarna skulle förklara krig mot oss, då förklarar de egentligen krig mot Sovjet, inte oss. Men det kan bli problematiskt med hela den grejen. Vi har visst en lätta stridsvagnar och allt sådant, men forska fram mer understödsvapen. Bättre understödsvapen. Alltså saken är den, jag kan inte... Ja just det, det fanns ju Molotov-Ribbentrop-pakten där, så fascisterna avancerade i Polen. De anföll sovjetiska fartyg på väg mot Gotland. Frågan är om jag vågar föra över 9:e och 5:e brigaden. Jag tror faktiskt att jag vågar det, för de har inte haft så mycket att göra på sista tiden. Ställning. Dessutom kan jag alltid ersätta dem om jag bara... Bra, vi kan ersätta en av dem. Så, då har vi en helt färsk, den första infanteribrigaden. Vilket egentligen är den första, utan snarare 11:e, men det spelar inte så stor roll. De är visserligen helt färska, de har inte så mycket utrustning, men de klarar av att hålla den delen i alla fall. Så. För det ger oss åtminstone två stycken faktiskt rätt skickliga. Och se, frontline. Nu ska vi bara... Vi kommer nämligen behöva lite mer eldkraft mot finnarna här. Vårt första mål är Petsamo. Inte för att Petsamo i sig betyder någonting, utan snarare för att... Fienden har just nu en hel del trupp uppe vid Petsamo. Om vi bara kan rensa bort dem först, så kanske Sovjetunionen kan gå in efteråt. Problemet är bara det, jag vill inte att Sovjet får allt för mycket warscore i den här invasionen. Därför att då kanske Sovjet tar för mycket av Finland. Och tanken är ju att vi ska äga så mycket av Finland som möjligt, och vi kan inte föra ett krig mot Sovjetunionen. Faktum är att jag är rätt förvånad över att vi lyckats föra ett krig mot Storbritannien så här länge. Ett problem är ju för sig att vi kommer vara tvungna att föra över... Dykbombgruppen har tagit hemska förluster. Så de ombaserar vi, de ska inte längre flyga stridsdrag mot fartyg. Eller nej, de har inte tagit hemska förluster, de har bara uppgraderat flygplanen. Åh, herregud. Tyskarna förklarade krig mot Sovjet. Det är dåligt, därför att Sovjet vill nu antagligen att vi går med i deras krig, och det måste vi göra därför att vi är snälla. Och slåss mot Hitler. T-
tyskarna kallat in Slovakien i kriget mot oss. För nu landstiger tydligen tyska trupper istället. Ja, befäl! Uppfattat! Tyskarna har landstigit Gotland, de håller på att anfalla Stockholm. Jag tror faktiskt att hela det här grejen att anfalla Finland, den får vi nog skjuta lite på. Dessutom är de garanterade av både Frankrike och United Kingdom. Men det innebär att vi nu har 5 brigader som vi kan sätta mot tyskarna. Och hur det går med det, det tar vi reda på nästa gång. Vi håller oss här. Vi pausar här. Det har gått en och en halv, nästan 2 timmar faktiskt sedan vi började den här streamen. Så vi kommer pausa här. Och ni kommer få reda på hur det går nästa gång jag bestämmer mig för att streama Hearts of Irons. Jag hoppas att ni har haft en trevlig resa här och om ni lyckades titta på hela det här, kudos. Jag hade nog inte gjort det. Men tack för att ni höll mitt sällskap. Det har varit en trevlig eftermiddag. Ha det bra, hej!